Dagens illustrationsobjekt är en bil som de flesta av er känner igen som en XJ40. XJ40 var ju Jaguar-fabrikens egen interna modellkod för den här karossen. Men just vad det gäller denna bilen är det bara delvis rätt, för att V12-varianten kallas ju faktiskt för XJ81 på Jaguar-språk. Detta är alltså en XJ12, en Jaguar. Det finns ju även Daimler-varianter med exakt samma tekniska specifikation. Ganska ovanlig bil, tillverkade ganska få exemplar. Det var bara 93 och 94 som XJ40-karossen fanns med V12. Jag ska visa er här framme i motorutrymmet en rolig anekdot som dessutom råkar vara sann. Det är ju så att när XJ40-modellen projekterades, då ägdes, det var ju alltså i början av 80-talet som man drog upp de fasta grunddragen för XJ40-modellen. Den presenterades ju 87 sen. Och då är det så att när den projekterades ordentligt och formerna sattes, då ägdes ju Jaguar av British Leyland. Och Jaguar-ingenjörerna var livrädda för att British Leylands ekonomer skulle vilja att de slängde i Rovers redan på den tiden ålderdomliga V8, som ju nu förekommer mest i Range Rover och liknande. Så att man gjorde medvetet motorrummet för smalt för att få plats med en V-motor. Det gjorde ju då tyvärr att deras egen V12 fick inte heller plats. Utan att när XJ40-modellen presenterades 87, då fortsatte man faktiskt att tillverka den äldre XJ serie 3-karossen parallellt med V12 ända fram till 92. Då hade man ju sluppit British Leyland sedan länge och man tänkte att nej, det här är för gammaldags, vi behöver ha ner. Vi vill fortfarande ha en del av kakan till de här allra exklusivaste bilarna, så vi vill ha ner vår V12 i vår moderna salon. Så då gjorde man om karossen så att från torpedväggen och framåt så är faktiskt 93 och 94 ganska radikalt annorlunda än den tidigare XJ40. Man märker det till exempel på stötfångaren att stötfångarbalken på en 93-94 den är annorlunda. Den har bredare mellan sina fästen för att rambenen sitter mer brett isär på en 93-94. Så man kan inte använda en äldre stötfångare på en så pass här ny bil. Det ser vi här, det här råkar vara min egen bil och vi säger också att stötfångaren är lite skavankig och jag hade gärna velat ha en annan, men jag har försökt hitta en av korrekt årsmodell och det har inte varit det lättaste faktiskt. När vi nu tittar på XJ40-modellen i allmänhet så är det ju så att den har ju haft ett i Jaguar-kretsar i ganska lång följd av året lite, ja hur ska man säga, lite skamfilat rykte, färgat av lite tidiga kvalitetsbrister, plus att många Jaguar-entusiaster när bilen kom tyckte att den var alldeles för kantig på något sätt. Nu har den bilden ändrats ganska radikalt. Alltså det här är ju bilar som är på väg upp i samlarhänseende. Dels på grund av att de är relativt sällsynta. Väldigt många har ju skrotats för att de inte har varit värda någonting. Och för att de har varit då förhållandevis rostkänsliga och så. Så att det finns inte så många fina bilar kvar och de börjar få ett högre värde också och intresset börjar öka i takt med att en yngre generation också intresserar sig för bilarna. Men vad ska man då titta på om man vill köpa en sån här bil? Det enkla svaret är ju egentligen allt. För bilarna är de yngsta av de här bilarna är precis 25 år gamla och de kan ju ha varit utsatta för precis allt genom de här åren. Det allra viktigaste på en Jaguar av de här årsmodellerna är ju faktiskt att kontrollera efter rost. De kan vara rostiga på väldigt många olika ställen såklart. En vanlig rostställe på XJ40 just som är lite otippat, det är faktiskt framkanten på motorhuven här. Den här bilen är 100% perfekt. Det är inte ens antydan till svullnad på insidan. Ni ser här så är han lite konstigt väck här och här brukar de kunna rosta från insidan och sen bubblar det upp här på utsidan och så spacklar folk igen hålen och så håller det bra ett tag. Sen är ju samma sak här, rost i framskärmarnas nederkant, det är jättevanligt. Här är den också helt perfekt.
Värre rostställ är ju faktiskt framskärmarna kan man ju bulta av och då byta ut eller laga. Va? Så att det är ju förhållandevis lätthanterligt. Här runt vindrutan så kan de vara rostiga i de här stolparna. Väldigt ofta tror jag det beror på att man har haft ut rutan vid något tillfälle och skadat så att säga färgen när man har gjort det. Men när det rostar här är det ju jobbigt för då måste ju rutan ut och man sitter dessutom en massa känsliga elsladdar och grejer och så att det är svårt att få det här riktigt bra och förhållandevis dyrt blir det ju också. Dörrarna brukar klara sig oftast ganska bra. Det kan ju vara rost på en dålig bil eller en dåligt lagad bil eller någonting. Skärmkanter givetvis som på alla andra bilar brukar vara rost. Här är den också 100% perfekt. Den här bilen har bara gått 11 000 mil och har stått garageförvarad i största delen av sitt liv. Stötfångarna som vi pratade om, de är ju alltså rätt så känsliga för små skador. Alltså om man här har någon backat emot väldigt, väldigt lätt. Då har den här balken här bakom, den har blivit lite böjd och hela alltet har puttats lite fram. Ni ser den har åkt ut lite grann där också. Det är för att skydda lacken. Så att den är konstruerad på det viset. Det är svårt att hitta en XC40 med helt perfekta stötfångare. Alltså det här kan man kanske leva med att den inte är perfekt passform. Det tänker jag i alla fall göra. Sen när vi är här bak så är det så att här finns ju bakluckorna är ju också ett tag för 10-15 år sedan när vi höll på väldigt mycket med de här bilarna på Joes Garage yrkesmässigt. Då var ju bakluckor till XC40 var ju hårdvaluta för de rostade alltid. Här rostade de och det kunde sprida sig upp här. Den här plåten här kunde rosta något grymt. Då kör vi en liten provtur. När man provkör en bil, det gäller ju samma med denna bilen som vilken annan som helst egentligen, att man ska kolla att allt fungerar och så vidare. Inga konstiga varningslampor. När det gäller XC40 då, och specifikt V12 kanske, så är det ju väldigt viktigt då att titta på att inte värmemätaren går upp. Här står den ju absolut precis som den ska. Det är också viktigt att kolla att den går upp, det vill säga att den ska ju inte vara gå för kallt heller, för det är ju inte nyttigt för motorn heller att man har en motor där termostaten eller termostaterna i detta fallet inte fungerar som de ska. Annars är det ju provkörningen genom alla växlarna och känna att växellåda och sånt fungerar som det ska. Ett visst litet transmissionsljud från den här växellådan är ganska normalt. På låga växlar så låter de ofta lite sjungande, och det är en ganska osofistikerad men väldigt robust växellåda i V12-orna. Den heter GM4L80E. Den används då, det är alltså som ni hör på namnet en General Motors produkt. Används inte i vanliga Chevrolet eller någonting, utan bara i deras små lastbilar och pick-up trucks och sånt. Fruktansvärt stark låda men relativt osofistikerad. Får man problem med dem så kan man ju då med fördel använda sig av firmor som just kan amerikanska växellådor, för att innanmätet är ju då väldigt snarlikt alla de. Däremot är själva huset annorlunda. Man kan alltså inte använda en växellåda från en Chevrolet pickup eller någonting. Den kommer helt enkelt inte att passa. Däremot vet jag att växellådan från en XJR av X300-generationen, den passar. Det är samma växellåda, och även innan mätet är det samma på XJ40 V12 och XJR och X300 V12. XJ40 har också en sån där grej som de här bilarna led av redan när de var nästan nya. Det är svårt att höra här, men även denna bilen som har gått väldigt lite och är i ett fantastiskt bra skick har väl en liten tendens till oljud ifrån diffen. I det här fallet är det så lite att det är väl egentligen ingenting att precis bry sig om, men ett svagt sjungande kan vi höra om vi lyssnar riktigt noga. Det är ganska vanligt, och
de har, och de bilar där man har haft det här problemet så att det har blivit värre än så här, då har man oftast bytt diffen mot en X300 diff. Den passar alltså rakt av, och fördelen med X300-diffen är att den nästan aldrig är diffbromsad, och de håller faktiskt bättre, de differentialerna som inte har differentialbroms. Frågar mig inte riktigt varför. Jag anar att det har någonting med värmeutvecklingen att göra. Att värmeutvecklingen i diffbromsen gör att oljan bryts ner snabbare. Annars när man är ute och kör så testar man ju att allt i övrigt fungerar. Fläkthastigheter. Ganska vanligt med XC40 det är ju att de olika fläkthastigheterna inte fungerar, utan att den bara går på högsta fart så här. Denna bilen fungerar allt. Också vanligt att man kanske har en ojämn, att man har till exempel nu på vintern att man har det jättekallt på fötterna, medan värme och sånt kommer där uppe som det ska. Det är ju ett ganska enkelt fel att åtgärda, åtminstone temporärt. För det beror på att några spjällmotorer som öppnar och stänger de här luftfördelningsspjällen går sönder. Eller fastnar rättare sagt. Och för att få dem att lossna så är det så att då behöver man vara 2 personer. Dels behöver man vara en som reglerar den här upp och ner värmen. Och sen så behöver man vara en som har plockat av lite lock här på högersidan, och sen så knackar man lite försiktigt på spjällmotorerna samtidigt, och brukar det lossna och plötsligt så fungerar allting perfekt. Och då kan man ju motionera det där lite då och då genom att man helt enkelt ändrar mellan varmt och kallt. Här har vi ett annat roligt, lite små irriterande fel på en XC40. Om vi säger här att så fungerar inte återgången på blinkersen. Men den fungerar när man ska svänga vänster, men inte när man svänger höger. Exakt vad det beror på, det vet jag faktiskt inte. Och i det här fallet är det ingenting som jag tänker lägga ner någon energi på, utan man får leva med lite små egenheter på en äldre bil, tycker jag själv. Däremot tycker jag det är jätteviktigt att alla stora funktioner finns där. Man kan passa på att testa att fönsterhissar och elspeglar och allting fungerar. Kanske inte medan man kör precis, men i det här fallet så vet jag att höger fönsterhiss bak inte fungerar. Den har hänt någonting med den motorn. Bilen hade stått still i flera år när jag köpte den, och den har nog helt enkelt mer eller mindre rostat fast. Så det står också på åtgärdslistan. Sen är det ju att man känner att bilen går rakt som vanligt. Både vid körning och vid inbromsning. Och att man inte har några vibrationer från bromsarna. Just frambromsarna på XJ40 V12 är ett speciellt kapitel. Den här bilen är, som jag kanske sa tidigare, tillverkad i ganska få exemplar. Och frambromsarna finns bara i Jaguar original. Det är några enorma bromsskivor på XJ40 V12. När sen X300-varianten kom, som ju bygger på XJ40 egentligen, då bestämde man sig för att de vanliga bromsarna räckte i alla fall. Så att det är bara just 93-94 års V12 som har de här bromsarna. Det är helt egna bromsok och helt egna bromsskivor och bromsbelägg. Det gör ju också att där bromsar till Jaguar normalt sett är jättebilligt, så är det inte det till just den här bilen. Både bromsok, skivor och bromsslangar faktiskt är rejält dyra om man jämför med andra Jaguarer. Så det är en sån sak att köper man en XC40 V12 så kan det ju löna sig att man tittar hur bromsarna ser ut. På den här bilen fungerar det perfekt och är knappt slitet. Allting är nästan nytt. Det följde med massor med dokumentation på att saker var bytta där, och just i detta fallet verkar de ha gjort ett bra jobb. 6 liters V12 som sitter i denna, det är faktiskt ett riktigt kraftpaket. Man kör ju bilarna oftast väldigt lugnt. De är ju inbjuder till en lugn körning.
går ju fruktansvärt mjukt. Man glömmer att den är också väldigt stark. Beroende på vilken typ av hästkrafter man mäter så brukar man väl säga att den har 311 eller 318 hästkrafter. Och det märks faktiskt. Om man tittar ut över huven när man drar på ordentligt så ser man hur huven reser sig på grund av vridmomentet. Och där var vi 120. Så att bilen är riktigt snabb. Exakta siffror det kan jag inte säga i huvudet, men det får ni gärna slå upp själva. Men den är riktigt snabb. Trampar man på detta sättet då kostar det givetvis droppar. De här bilarna är, många pratar om sina V12 och säger att jo men 6 liters 12 den är mycket snålare än vad de äldre 12orna är. För den har 4-stegs växellåda och modernare bränsleinsprutning. Ja, det må vara hänt, men de är fortfarande väldigt törstiga. De som påstår att de kan köra de här på en snittförbrukning på 1,2, jag tycker helt enkelt inte att det stämmer. Jag skulle aldrig lyckas med det. Om man kör bara landsvägskörning, kanske. Och då får man absolut inte köra speciellt fort heller. Utan om man kör i jämn fart 80 så kanske man kan klara av att köra på 1,1-1,2. Men det är en prestation verkligen om man skulle lyckas med det. Nu har man inte en sån här bil för bensinförbrukningens skull. Det hade man ju inte från början heller. Och det är väl en av förklaringarna att de såldes i så pass få antal. Det är också så jag brukar skoja lite om det, för att folk kommer och säger att jag har en V12 och den har inte gått så långt. Och då brukar jag säga att jag har nästan inga V12 för att folk har helt enkelt inte haft råd att köra med dem. Det är ju givetvis ett skämt, men det har en viss korn av sanning att man köpte nog egentligen inte den här motorn om man hade avsikten att köra väldigt mycket från början, utan många gånger är de här bilarna nog köpta från allra första början som nästan som en andra bil för den som hade den, eller kanske en direktionsbil eller någonting sånt. För att om man skulle köra flera tusen mil om året, då köpte man ju en 6 som gick nästan lika bra och drog 30-40% mindre bensin. Men nu som entusiastbil är det ju svåröverträffat. Det finns ju inte många bilar som går så här mjukt. Man känner hur den riktigt bara smyger fram. Den här bilen är också lite grann av ett unikum, för att ni som kan lite grann om er XC40, ni vet att de redan från början, särskilt på de tidiga årsmodellerna, hade mycket problem med bakfjädringen, med nivåregleringen. Där hade man ju ett system som påminner om samtida Mercedes, tror jag. Jag tror det kallas för Boge-Nivomatic eller någonting sånt, eller Nivomat. Och det är ju alltså en konventionell fjäder och sen en stötdämpare som pumpas upp, som gör att den hydrauliskt, som gör att den kan ha en konstant höjd. Idén var ju jättebra, och de lyxigare varianterna av Jaguar och alla Daimler hade ju det här från fabriken. Tyvärr så krånglade det mycket. Bilarna kunde bli både väldigt mjuka bak, de kunde tappa höjden, de kunde bli väldigt stötiga. Det fanns alla möjliga sätt det här systemet kunde krångla. Och nästan alltid så har det här systemet blivit utbytt mot det vanliga fjädringen istället, som fanns på de enklaste varianterna. Just denna bilen har nivåregleringen kvar, och den fungerar dessutom både på det viset att den håller höjden, och den är dessutom varken speciellt svajig eller speciellt stötig. Så att det finns exemplar där det fungerar, men det är nu både svårt och dyrt att få tag på reservdelar till systemet. Så att om det börjar strula ordentligt så finns nog egentligen bara en realistisk lösning, om man inte är en extrem entusiast, och det är ju att bygga om det helt enkelt. Men det är skoj när det fungerar. Så är det så Jaguars V12-motor. Ja, det är ju en pjäs som har funnits ända sedan 1971, 2 när den kom i E-Typen, och sen i XJ-modellerna. Finns ju även i XJSen. Otroligt slitstark motor om den får rätt skötsel. Och rätt skötsel, det innebär i det här fallet regelbundna oljebyten
Och framförallt att man håller koll på att bilen inte går varm. På engelska forum brukar man säga att det finns 3 regler när det gäller V12. Och det är rule number 1, don't cook it. Rule number 2, see rule number 1. Och rule number 3, see rule number 2. Det vill säga att det allra viktigaste med en sån här bil är att man inte överhettar den. För gör man det, om man överhettar motorn ordentligt, då finns det liksom ingen återvändo. Det är en hel aluminium med lösa cylinderfoder som kommer att släppa om bilen överhettar. Och då sjunker foderna och det är omöjligt att få topphackningen hålla tätt. Så tyvärr, en riktigt rejäl överhettning innebär ju ofta det ekonomiska slutet för en V12-motor. Det gäller också att man ser till att man byter kylarglykolen med jämna mellanrum, för att i och med att det är en helaluminiummotor så är den väldigt känslig för inre korrosion. Och särskilt det här med de här lösa cylinderfoderna gör ju också att topphackningar och sånt kan ju också korrodera, så att korrosionsskyddet i kylvätskan är väldigt viktigt. Sköter man de här punkterna så brukar jag säga att jag har aldrig sett någon V12 som man har slitit ut, utan bara sett V12 som man har kört sönder på olika sätt. Och det gäller ju då i allra högsta grad 6 liters 12 som är den sista och bästa utvecklingen av de här. De sista motorerna har betydligt bättre oljetätningar till exempel. En tidig V12 från 70-tal, tidigt 80-tal, den kan ju läcka olja från bakre vevaxeltätningen, vilket är nästan hopplöst att fixa egentligen. Men de här har en otroligt mycket bättre, modernare tätning. Sen är det så att just XJ40 V12 har ett tändsystem där man behövde göra ett fullt elektroniskt tändsystem. Det gäller även de sista XJS-erna med 5,3 liters motor. De har ett tändsystem från Magneti Marelli. Jag tror att det är till stor del gemensamt med 12-cylindriga italienska superbilar från samma tid. Det egenartade med det här systemet är att det består egentligen av 2 totalt separata tändsystem. Man kan säga att fördelaren har 2 våningar och rotorn har också liksom 2 våningar. Så att allting är uppdelat i 2, som gör att höger och vänster sida har egentligen varsitt tändsystem. Problemet med detta är att tändsystemet är inte riktigt fullt integrerat med resten av motorstyrningssystemet. Så det gör ju att en väldigt obehaglig sak som kan hända med de här bilarna, det är att om tändningen helt bortfaller på ena sidan, till exempel på grund av en sönderbränd rotor, då bilen fortsätter ju gå, men med dramatiskt sänkt effekt. Men den går egentligen förvånansvärt bra på halva motorn. Däremot så slutar ju inte insprutarna att gå på den sidan, utan det som då händer är att om det här händer under färd, att plötsligt så slutar helt enkelt ena sidan av motorn att fungera. Och kunden upptäcker kanske, där kommer inga varningslampor, ingenting. Bilen tappar ju givetvis mycket kraft, men det kanske inte uppstår något sånt jättedramatiskt, utan man tycker att man kan fortsätta köra till nästa avfart eller någonting på motorvägen. Problemet är att den här sidan som då har slutat fungera, den sprutar fortfarande in bensin. Och det är i samband med att katalysatorerna är jättevarma när man har varit ute och kört. Det innebär ju att tyvärr är det ju en hel del V12 med det här Magneti Marelli tändsystemet som har slutat sina dagar i en rejäl motorbrand. Så det är så att har ni en sån här bil, extra koll på tändsystemet, och tänk på det att om den börjar gå, blir väldigt orkeslös under färd, slå av bilen genast och kontrollera varför. För att det finns en stor risk att ni kommer att upptäcka att det glöder i den ena katten på grund av att den har fått i sig oförbränd bensin då. Jätteviktig sak att hålla koll. Här ser vi då den gamla kylaren från min bil, den blåa XJ40 V12. Det visar också att dokumentation inte är allt. Vi brukar ju prata väldigt mycket i de här filmerna och även i klubb och så vidare om att det är jätteviktigt med dokumentation. Men den här ägaren som hade den här bilen, han hade ju gjort sitt bästa. Han hade lämnat in bilen på någon verkstad och fått kylaren renoverad. Och hela räkningen gick väl på uppemot 10 000 kronor. Jag tyckte det kändes jättebra när jag köpte bilen. Det var ju bra att det var en renoverad kylare på den. Ända tills jag började märka att dels så läckte det lite vatten någonstans.
Och då blir man ju misstänksam på en V12 för att är det en topppackning som har gått då är det inte roligt. Men jag märkte snart att det var ju den nyrenoverade kylaren som läckte. Sen märkte jag ju dessutom att bilens temperatur gärna kröp upp när man stod på tomgång. Och det är ju så att den här renoveringen av kylaren den består tydligen i att man har satt plastic padding över hålen. Vilket ju då har möjligen fått den att läcka mindre och sådär. Men den har ju samtidigt fått en ännu sämre kylningseffekt. Sen läcker den ju fortfarande här i botten. För det var här nere den läckte lite grann. Det sipprade ut i botten här på cellpaketet. Sen när vi gjorde jobbet, skulle byta kylaren, jag bestämde mig för att jag ville inte ha det så här och jag hade heller inte lust att lämna iväg kylaren på en renovering som kan ta ganska lång tid och så. Så jag beställde faktiskt en helt ny. Och när vi gjorde jobbet så märkte vi att den fantastiska mekanikern som hade fakturerat detta, han hade dessutom dragit 3 av 4 sådana här kylrörsgängor snett. Så att det läckte olja från de här kopplingarna. Man hade försökt avhjälpa det med ytterligare mer plastic padding utanpå kopplingarna. Så att det blev ju extra jobb för oss på det viset. Dessutom så fungerade inte elfläkten på bilen, märkte jag när den höll på att bli varm. Och det visade sig att det var ju inte heller så konstigt eftersom elfläkten helt enkelt inte var inkopplad. Så som sagt var dokumentation inte allt, utan det gäller ju att den som har gjort jobbet har gjort rätt också. Många gånger är det ju så att ett dåligt underhåll är nästan ännu värre än inget underhåll alls. Och här ser vi då den nya kylaren som monterades. Vi ser inte så mycket av den, men vi ser att Jaguar faktiskt börjat med en hel aluminiumkylare. Jag köpte den direkt från Jaguar, men den är helt gjord i aluminium istället för i plast och plåt som den andra. En annan klantgrej som förra mäkaren hade gjort var att han hade glömt det här helt och hållet. Det fanns där bara inte, så det gjorde ju också att luftflödet genom kylaren blev ju så att säga felriktat när den här fläktkåpan fattas. Jätteviktiga grejer. Sen när vi är här i motorrummet så kan vi påpeka att på en äldre XJ40 så sitter batteriet här. I samband med det att man gjorde om karossen så fick man flytta batteriet bak till bagaget, och det gäller då även de 6-cylindriga bilarna av 93-94 års modell, så har de batteriet där bak. Engelsmännen kallar dem för den nya, alltså sista XC40-bilarna för Battery in the Boot Cars också, mycket riktigt. Sen kan vi titta här under motorhuven när vi är väl igång. Här kan man ju också kontrollera att allting ser rent ut, att det inte verkar vara några stora läckage. Också specifikt för de här årsmodellerna så är det så att i samband med att man gjorde den här förändringen där man breddade hela motorutrymmet, så blev det så att tyvärr har man nog, någonting har inte riktigt blivit bra, för att just 93-94 års modell, de har en tendens att vilja rosta på ett väldigt obehagligt sätt i innerskärmarna och även i torpedväggen. Återigen, den här bilen har levt ett skyddat liv och är kärnfrisk där. Men de kan vara, även en bil som ser väldigt fin ut kan vara rostig på ett väldigt obehagligt strukturellt sätt där alltså. Annars en fantastisk motor. Det gäller att vara vaksam på att det inte läcker för mycket olja och så. De kan ju inte vara helt oljetäta, det är nästan för mycket att begära, men de ska ju inte droppa eller rinna olja om dem, för då blir det ju inte roligt. Nu ska vi hissa upp bilen och titta hur det ser ut under. Så är det så när man har bilen upphissad på det här sättet, det vill säga halvhögt, så kan man ju passa på att kontrollera vissa delar av hjulupphängningarna. Det här är tunga bilar. De sliter ju ganska mycket på till exempel hjullagren, särskilt om man har ett utåtriktat körsätt. Bakhjulslagren särskilt är ju svåra egentligen att byta om man inte har rätt kunnande och eller utrustning. Det är ganska vanligt faktiskt att vi säljer då här på firman, så säljer vi då bakhjulslager ofta till någon annan verkstad. Och sen ringer de efter en vecka eller 2 och säger att de ska reklamera det för att det har rasat igen. Och nu är det totalras. Nu har liksom hela hjullagerhuset kraschat och ABS-sensor och allting. Och då säger vi att utan undantag så säger man då och du skimsade in lagret rätt när du monterade det, va?
Va? Säger de. Jo, det är nämligen så att de här lagren de måste då skimsas in till rätt spel när man sätter ihop dem. Det låter värre än vad det är, för att i 9 fall av 10 så fungerar det gamla skimset alldeles utmärkt. Det som däremot många amatörer och så kallade proffs gör, det är att de helt enkelt råkar slänga det gamla skimset för att det följer med det gamla lagret när man slänger det. Och spänner man då ihop det utan skims, då blir toleranserna alldeles för tajta. Man spänner ihop lagret så hårt att det går varmt inom 10 mil så är det skrot igen, så att säga. Så jätteviktigt att när man byter ett sånt här hjullager att man läser på hur man ska göra och att man kollar att alla delar är med. Man tittar på en sprängskiss, och det är inte så att det fattades från början, utan det fanns där alltid, annars hade bilen inte gått från början. Däremot när vi då nuppissar så kan vi kolla efter glapp. Lite glapp i de här hjullagren, det är helt normalt. Det måste det nästan vara, som sagt, för här är ju något lite här, inget konstigt. Det kan också sitta lite grann i diffen, men här är det hjullagren som är lite glappa. Ska vi titta på andra sidan också, att det inte är något som är dåligt här. Nej, det är precis samma sak där. En aning lite glapp, helt normalt. Och det går lätt också. Fram, där är lagren betydligt mera inom citationstecken normala. Det ser ut som på vilken bakhjulsdriven gammal bil som helst. Det vill säga att det är sådana här koniska rullager som är justerbara. Här är också en antydan till lite glapp. Det ska det också vara, för att annars går de varma. Ja, precis lagom. Har man inget glapp alls så kan de gå för varma, och då får man samma problem här fram. Annars är det ju så att man kollar efter glapp, och så är det precis som på alla andra bilar att man inte har några glappa styrleder eller kulleder eller någonting. Tittar vi här under. Ja, samma sak här, man kollar efter läckage, stora läckage. Det ser sånt här lite. Det är helt normalt på en V12. Man kan inte hålla på och jaga alla smådropp. Här i detta hörnet har jag för mig att bilen har ett lite större. Ja, titta här. Här läcker det lite grann styrservoolja från en lågtrycksslang. Står också på min åtgärdslista då. Annars är här ingenting onormalt att klaga på alls. Det bästa ser väldigt bra ut. Bilen har fått vid något tillfälle en lite större underredsbehandling. Så den är inte alls speciellt ytrostig eller eländig under till. Avgassystemet som ni ser på V12, det är ju dubbelt hela vägen. Går ihop en liten bit här. Sen delar det sig igen. Kattarna här framme är ju en liten sorglig punkt. För att de är ju, kan rätt så lätt spricka och börja läcka. De kan också, och de är väldigt dyra. Här har man gjort någon egen konstruktion. Ni ser att denna här är nog original, så att säga, va? Men här har de ju varit på, ser ni, och svetsat i någon ytterligare liten katalysator löst, för att man har väl haft problem med avgasvärden. Här ser ni så att den här bilen, vi har ju tittat på den ganska mycket här nu i filmen, och den har ju varit oförskämt bra rostmässigt överallt. Utom här var den. Nu är den precis nyligen lagad här, ser ni. Men här var plötsligt ett hål precis tvärs över. Ganska stort. Och vad det beror på, det kan jag inte riktigt svara på, för bilen är närmast perfekt i övrigt. Kanske att det har stått vatten inne vid fotutrymmet, att det har rostat inifrån. Men det här är ett ställe där de kan vara rostiga vid domkraftsfästena. Men andra sidan är helt perfekt och alltid varit. Och där plötsligt på vänstersidan var det en stor skada som jag då har fått fixat. Annars här bak så ser vi då att den här bilen har sina nivåregleringsstötdämpare kvar. Och vi ser också att här har de inte rostskyddat lika bra, så här är det ganska ytrostigt.
Nu spelar det egentligen inte så stor roll. De här delarna är ju fruktansvärt robusta. Det är ju ingenting som precis går sönder, men det ser ju lite fult ut här bak. Annars är här inga stora läckage från diffen heller, utan det mesta ser väldigt, väldigt bra ut här. Avgassystemet, här ser ni att de har satt på några egna slutrör som de väl tyckte var tuffa. Står också på åtgärdslistan, för som ni kanske gissar av mitt tonfall tyckte jag inte att de var lika tuffa som förra ägaren. Bagagerumsgolvet på XC40 kan också vara rostigt. Beror ju då, som vi pratade om tidigare, på att det kommer in vatten uppifrån. Här är det ju helt perfekt. Här är ju ingen tendens till gravrost, vare sig inifrån eller utifrån. Ska man då vara rädd att köpa en XC40 eller specifikt en XC40 V12? Ja och nej kan man väl säga. Det är ju så att det här är gamla bilar, man får inte glömma det. Köper man rätt exemplar och dessutom har kanske ett visst kunnande och eller ett visst intresse att göra lite saker själv, så får man ju en underbar bil. Och däremot köper man ett uselt exemplar och tänker att jag vill ha en billig bil. Ja, det blir väl sällan bra. Så att köp en så bra bil som du har möjlighet till. Och det finns alltid lite små saker att göra på en 25-30 år gammal bil. Men köper du rätt exemplar så kommer du ha jätteroligt. Vi har glömt prata om inredningen, kommer jag plötsligt på. Inredningskvaliteten på de här bilarna, den är nästan löjligt bra. Även bilar som har gått jättelångt så ser sätena oftast nästan nya ut. Träpanelerna håller oftast väldigt bra också, kan börja spricka på den här mittkonsolen runt växelspaken. Den svaga punkten som på nästan alla Jaguarer är, jag tror att Lennart redan kan gissa här, jag tror att han vet att det är taket. Och där ser ni att på denna bilen så för ett halvår sedan när jag köpte bilen så var det ett minimalt släpp i taktyget. Men en varm dag så plötsligt så lossnade hela främre hälften, så därför sitter det nu uppe med nålar som ni ser. Nålarna är ju det enda sättet att göra en fusklagning som inte förstör någonting, för att limmar man på det här befintliga tyget så förstör man skivan så att man aldrig kan limma det ordentligt sen. Jag tänkte bara att vi skulle lite snabbt titta på en bil som är väldigt snarlik mekaniskt. Och det är ju alltså det som vi kallar för X300 V12. Det är ju egentligen grund och botten samma motor, samma växellåda, samma grundkaross, men den har ett helt annat elsystem. Och sen är det ju då med det här att den har de här modernare stötfångarna utan gummi och så. Modernare motorstyrning har den också. Den tillverkades ju mellan 95 och egentligen 96 tror jag. Förekommer en del som påstår att de var 97 år V12, men 12an tillverkades nog egentligen inte 97 års modell. Också på den där vi ser lite skillnader mot XJ40. Den stora skillnaden egentligen, det här ser nästan exakt ut som i XJ40s motorutrymme. Väldigt, väldigt svårt att se skillnad även för mig så här snabbt. Den stora skillnaden är att X300 V12 har ingen traditionell fördelare, utan där har man två stycken tändspolar bara med en totalt elektroniskt styrd tändning. Annars är motorn i princip identisk kan man säga.